Hej. Idag tänkte jag börja lokalt och då kan jag börja med att berätta att vi i socialförvaltningens verksamheter så har vi inga bekräftade fall vare sig hos brukare eller personal den här veckan. Förvaltningen berättar att man har god tillgång på skyddsmaterial. Vi jobbar fortfarande med att bygga upp ett beredskapslager. Det är ju tänkt att vi ska ha ett beredskapslager som egentligen ska klaras. Vi ska klara oss med under flera månader om vi får ett större utbrott i kommunen. Den här veckan så har man också börjat med att utföra så kallade antikroppstester bland vår omvårdnadspersonal. På våra äldreboenden så förbereder man sig för fullt inför den 1 oktober. På den 1 oktober då hoppas vi att det nationella beslutet om att häva besöksförbudet på våra äldreboenden ska hävas så att vi kan besöka våra äldre igen. En risk man ser med det är att det kan komma att bli en rusning av anhöriga till våra äldreboenden. Och viktigt är då att vi som är anhöriga att vi tar del av de besöksregler som kommer att finnas på plats. Från utbildningsförvaltningen så rapporterar man att det fortfarande är en relativt hög frånvaro på många av våra skolor. Och då har man alltså anmält att man har förkylning eller att man är oroad för att man har coronasymptom. Frånvaron är dock något mindre än vad den var förra veckan. Går vi lite utanför kommunen, hela regionen, så rapporterar Folkhälsomyndigheten i sin statistik om att vi från vår kommun inte hade några nya inrapporterade fall under vecka 37, alltså under förra veckan. I den här veckans samverkanskonferens med Länsstyrelsen så framgick att antalet rapporterade fall i regionen däremot har ökat något jämfört med tidigare veckor. Och med någon ökning så menar man alltså att det förra veckan rapporterades in 300 fall i regionen som helhet. VGR Smittskydd, de varnar för det som man kallar för klusterspridning som man har sett i vissa kommuner. Det är nog inget som man har sett har belastat sjukvården som helhet hittills i alla fall. VGR Smittskydd rapporterar också att de säger också att faran är inte över. I Europa så har man sett en ganska kraftig smittspridning på vissa håll, till och med kraftigare och större smittspridning än vad det var när det var som kraftigast rapportering i våras. För att vi här i vårt område fortfarande ska ha det lugna och stabila läget som vi har för tillfället så är det viktigt att vi fortsätter följa Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Så som tidigare alltså, stanna hemma om du känner dig sjuk, var noga med handhygien och så vet du också att du kan kontakta din närhälsovård om du misstänker att du har symptom. Tack ska ni ha.